Du vill mäta dig med Silicon Valley. Ta ner den skiten nu. Du ber om någonting som är omöjligt. Musik kan inte vara gratis. To all intents and purposes, you are a monopoly. Jag minns att jag tänkte att ingen borde ha makt över musik på det sättet. Men jag minns att jag tänkte att en vacker dag skulle allt bli annorlunda. Ladies and gentlemen, please welcome the founder of Spotify, Mr. Daniel Ek. Fan, inte så det gick till.